Vi er meget glade for, at så mange af jer har vist interesse og ønsker at deltage i vores foredrag i dag. Det er virkelig en ære at møde jer alle sammen og være sammen med jer under det her. Vi vil også gerne takke for muligheden for at kunne sprede viden gennem vores foredragsholder og vise, hvordan forskellige professioner kan arbejde bredt sundhedsfokuseret på forskellige måder inden for sundhed, hvilket er netop det, Shifar Institut ønsker at fremme og skabe i det, vi kalder en sundhedsplatform for og af muslimer. En platform, hvor vi arbejder tværfagligt, og hvor forskellige professioner mødes og arbejder sammen for at fremme et godt helbred for muslimer. Vi arbejder under et holistisk perspektiv og ønsker at fremme normalisering af problemstillinger relateret til mental, social, fysisk og spirituel sundhed inden for den muslimske umma i hele Skandinavien og alle nordiske lande. Vi tager udgangspunkt i disse fire forskellige stillinger under vores ramadanserie. I dag har Shifar Institut lokale organiseringer i Sverige, Danmark, Norge, Island og snart inshallah også i Finland. Shifar Institut er også en del af den internationale organisation ISIP, International Students of Islamic Psychology, som har afdelinger i over 30 lande og medlemmer i over 90 lande og opererer verden over. Det er jer, der er interesseret i at deltage i den, i vores organisation, er meget velkommen til at kontakte os via vores sociale medier eller på mail. Vi vil senere dele vores kontaktoplysninger i chatten og også til vores sociale medier og WhatsApp-grupper. Det er som sagt ekstremt dejligt at se, at vi er så mange skønne, der brænder for disse spørgsmål relateret til sundhed og helbred. Jeg og hele Shifar vil rigtig gerne takke for alle jeres. Hvis vi kan have vores mikrofoner på mute. Tusind tak. Kort om etikken for i dags foredrag er, vi sætter pris på, hvis I kan have jeres mikrofoner på mute under hele foredraget. Efter foredraget åbner vi op for en spørgsmålsrunde og diskussionsrunde. Spørgsmål kan I stille under foredraget i chatten, eller i slutningen af foredraget ved at klikke på ræk hånden op symbolet. Hvis I vil have, at jeres spørgsmål er anonyme, så må I meget gerne skrive en privat besked til mig i chatten. Alle foredrag bliver optaget og lagt op på vores YouTube-kanal. Vi deler linket senere på vores sociale medier. Velkommen til foredragsholderen. Nu byder jeg dagens foredragsholder. Dagens foredragsholder, Sayed Jamaluddin, som vil holde foredrag for resiliens og lejkende ud et islamsk psykologisk perspektiv. Vi stømmer foran vores islamske historie. Sayed Jamaluddin er medstifter og administrator, direktør for Shifa Institut Skandinavia, som medstifter og administrator, direktør for ISIP, International Students of Islamic Psychology, og Al-Balkhi Institute for Islamic Psychology, Psychological Studies and Research. Han er uddannet samtalsterapeut
fra Göteborgs psykoterapeuts institut med en post med en master i islamisk psykologi fra Cambridge Muslim College i England. Han er også medlem af IAIP, islamisk psykolog og psykoterapeut, og har også i Jennifer i alt praktiserende traditionel islamisk integreret psykologi fra Ibn Haldun Universitet i Tyrkiet og Khalil Center i USA. Se, Jamaluddin er aktiv i operaten af Futur Academy og Nasheed Academy for Islamic Art, da han også er en stor interesse for islamisk kunst og poesi, og dagens terapeutiske virkninger. Han har tidligere læst socialpsykologi og arbejds- og organisationspsykologi og læser i øjeblikket psykologuddannelsen på Lunds Universitet. Seyed Jamaluddin arbejder også som foredragsholder og forelæser ved IOI, International Open University. Han er foredragsholder og underviser i emne lige fra alternativ pædagogik til psykologi, islamisk psykologi, datanologi, psykologi, futur osv. Vi er ekstremt taknemmelige for at have jer med os i aften. Ha' dig med os i aften, bror. Og med dette vender vi ordet til dig. Værsgo, bror Jamaluddin. Velkommen. Jazakallah khairan, syster Beza, för din fina presentation och för din fina introduktion. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera dina goda gärningar och för det viktiga arbete som du gör för Shifa-institutet i Danmark, i Skandinavien och internationellt. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera din khidma, ädla syster. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ädla bröder och systrar, välkomna till vår föreläsning idag. Det är tredje eller fjärde året i rad som vi gör vår Ramadan-serie som har nu blivit en tradition inom Shifa-institutets verksamhet. Vi vill tacka er alla, ädla bröder och systrar, för ni har tagit er tid, trots att jag vet att det är snart iftar och vi har så många andra grejer som måste göras under våra dagar. Och självklart så fokuserar vi på vår ibada och vår dyrkan, så är vi otroligt tacksamma över att ni ger från er dyrbara tid att vara med oss, inshallah. Jag vill tacka alla mina kollegor i Shifa-institutet och i ISCP för det gedigna arbete de gör. Och jag är väldigt ärad, hedrad och glad att vara med alla, inshallah. Så bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah wa alhamdulillah wa salawat wa salam ala rasulullah wa alihi wa sahbihi wa min wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idag kommer föreläsningen, kära bröder och systrar, att handla om resiliens och läkande ur ett islamiskt psykologiskt perspektiv. Visdomar från vår islamiska historia. Föreläsningen kommer att hållas i svenska, men jag har tidigare hållit föreläsningen i engelska, så för er som är från Danmark eller från Norge eller från Island eller från någon annan land där ni förstår svenska delvis, så kanske det blir lite svårt ibland med vissa terminologier, även om våra språk är ganska lika. Och då kommer vi att dela föreläsningen på engelska i våra sociala medier och WhatsApp-grupper, så ni kan förhoppningsvis ta det i akt och ändå kunna få ut något gott ur föreläsningen på engelska, inshallah. I och med Shifa-institutets fokus är att förena syskon i de skandinaviska länderna, så har vi bestämt oss för att göra föreläsningarna i vår skandinaviska kontext i alla fall, i våra respektive språk, svenska, danska, norska, isländska, för närvarande. Barakallahu fikum. Så själva titeln idag är väldigt viktig, syskon, ur det faktum att just nu så är det så att vi alla har våra hjärtan riktade först och främst mot Allah subhanahu wa ta'ala, specifikt under Ramadan, så är detta en kollektiv tillfälle att vi alla gör ibada. När över 1 miljard muslimer världen över gör siyam och fastar samtidigt, det finns något otroligt starkt i det, och islam är ju både något individuellt, där vi liksom individuellt praktiserar vår ibadah, men det är också en kollektiv religion i att det är otroligt givande, och det finns mycket skede att vi gör grejer i jama' och i den kollektiva, och att vi alltid främjar sohba och gemenskap. Så vi vet just när våra syskon i Palestina lider otroligt mycket. Allah subhanahu wa ta'ala underlättar för våra palestinska bröder och systrar i Gaza,
och i hela Palestina och i den palestinska diasporan. Om Allah subhanahu wa ta'ala underlättar för alla bröder och systrar världen över som just nu upplever förtryck, etnisk rensning, kolonialism, krig och också det som har drabbats av naturkatastrofer såsom jordbävningarna i Turkiet, såsom jordbävningarna i Marocko och också översvämningarna i Libyen och i andra delar av världen. Så utifrån vad vi ser just nu som pågående processer i vår umma, så tror jag denna föreläsning skulle kunna vara ett sätt för oss att finna mening i vad som händer när vi går igenom förtryck och när vi går igenom prövningar i livet, och hur vi kan finna resiliens och läkande i dessa prövningar ur ett islamiskt psykologiskt perspektiv. Och att vi tar visdomar från vår islamiska historia och tradition, alla syskon, för att finna styrka i vår samtid, inshallah ta'ala. Jag ville börja min föreläsning med en anekdot. Denna anekdoten är en personlig berättelse som jag ville dela med er, alla bröder och systrar. Jag hoppas att anekdoten kan vara till förfogande. Om ni skulle kunna muta en mikrofon, syskon, när ni joinar, så skulle vi vara väldigt tacksamma. Det underlättar mycket för föreläsningen. Så om ni bara mutar er själva. Tusen tack. Jazakallah khairan. En anekdot från en, lite av mina egna anteckningar och dagboksinlägg. Det kan låta masochistiskt, men det är det verkligen inte. Och det är inte verkligen min avsikt att glorifiera smärta eller lidande. Men det närmaste jag har varit i att återknyta kontakten med mitt hjärtas sanna natur har varit när jag har varit i mina djupaste svackor i livet, subhanallah. Under dessa tillfällen när saker som jag undermedvetet har tagit för givet, såsom hälsa, arbete, familj, vänner, plötsligt försvinner på grund av sjukdom, förlust av släktingar, förlust av arbete etc. och jag blir kvar i efterdyningarna av smärtan som drabbas av denna förlust, såsom sorg, fysisk smärta, ekonomiska bekymmer etc. Och när jag då börjar tänka på förlusten, så kommer jag ofta till insikten att alhamdulillah, det finns alltid hikma och visdomar i all smärta. Tiden får utvisa. Tiden är verkligen min hjärtas bästa vän. Det är något jag personligen har sett och upplevt flera gånger under mitt liv. Att från början känna att smärtan var outhärdlig att hantera blev uthärdligt med tiden. Händelserna som jag verkligen kände skulle avsluta mitt liv ledde bokstavligen till ett andligt uppväckelse och uppvaknande. Och med tiden, med sabr och med tålamod och med tafakkur och kontemplation kom denna andliga uppväckelse till liv. Varför Allah? Varför jag? Dessa typer av varför ifrågasättande blev med tiden acceptans av Allahs qadr och vilja, och ifrågasättande förvandlades till dhikr, lovprisningar och salawat gentemot Allah subhanahu wa ta'ala och hans profet sallallahu alaihi wasallam. Tack Allah! Tack för att du gav dina tjänare en så perfekt exemplar i vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam och i hans sätt att hantera dunjas tumult. Ja Allah, tack! När jag började bygga upp mig själv från prövningarna jag gick igenom, det var då jag kände mig närmast min hjärtas sanna natur och dess vittnesbörd om Allah subhanahu wa ta'ala, att connecta till fitra. Det var då jag kände mig som närmast min själ och dess koppling till Allah subhanahu wa ta'ala, som den vesila den är. Vesila betyder verktyg för kontakt. Men allt eftersom tiden går kan tiden också visa sin tveeggade natur. Ett anspelande på den tveeggade svärdet som ett ordspråk som definierar något som har eller kan få både gynnsamma och ogynnsamma konsekvenser. För mycket tid utan rätta skyddsåtgärder skulle kunna leda en till tillstånden häfla, glömska igen. När normaliteten slår tillbaka och saker börjar lösa sig, då tenderar man att glömma bort vad man har varit med om och man börjar kanske engagera sig i sin ibada som en rutin igen. Lämmens rutin snarare än hjärtats. Hjärtats skrik mot sin ägare, som han kände under tiden av vedermöda, är nu endast en röst i det förflutna när vi fortsätter vår vandring i dunja. Utan att vara i konstant tillstånd av dhikr, shukur och tafakkur muraqaba. Är jag en hycklare? De lärda brukade prata om hycklarens rituella handlingar och dyrkan, som endast utförs utåt utan någon inre form av dyrkan för att levandegöra och ge en styrka ett inre liv. Zahir, det som man ser, kontra baten, det som man inte ser.
Från att ha varit kopplad till mitt hjärtas sanna natur inser jag att tiden både kan koppla en till en hjärtans väsen, men utan ordentliga skyddsåtgärder kan tiden också leda en till tillstånden häffla och glömska igen. Så alla syskon, det här var en anekdot som jag skrev, en del av en inlägg som jag skrev för ett tag sedan när jag reflekterade kring just det här med prövningar och hur det påverkat mig i livet. Och hur viktigt det är att vi ibland inser att prövningarna är förmodligen en sötma. Likt en sötma när du bryter iftar och gör iftar och bryter din fasta efter en dag av siam. Det är en sötma när du dricker det där vattnet igen för första gången. Och när du äter den där maten för första gången. En sötma av att du plötsligt känner av aspekter av dryck och mat som du kanske inte alltid gör när du äter vardagligen. När du inte är i en tillstånd av fasta. Och det är då du inser, vänta lite, maten smakar så gott. Åh, det finns en sötma i den här maträtten. Och du kanske börjar känna av smaker. Och du känner av saker i den drick och i den mat som du konsumerar som du annars kanske tar för givet när du bara äter varje dag. Och detsamma kan vi se när det gäller prövningar, kära bröder och systrar. Och som en terapeut, jag har många patienter som kommer till mig, så är det någonting som vi reflekterar tillsammans. Och någonting som jag själv har reflekterat i de prövningar jag har gått igenom i livet. Att det gör att vi på något sätt börjar förstå att vi ska inte ta saker och ting för givet. Och när vi väl förhoppningsvis få tillbaka vår hälsa ifall prövningen är att du är i ohälsa, då kommer vi inte ta hälsan för givet. Och när vi väl börjar smaka på hälsan igen så inser vi, vänta lite. Det är så vackert när jag kan andas frisk luft utan att vara täppt i näsan. Wow, jag tog alltid det för givet tidigare, men nu inser jag hur skönt och vackert det är att få luften att gå igenom näsborrarna och syresätta min blodcirkulation. Så vad är den islamiska synen på prövningar och motgångar? Det här är en citat från Ibn Ajiba, en av de stora lärda i vår tradition, en marokkansk lärd. Och han säger, om den verkliga avslöjar sig själv för dig genom sin gudomliga namn Al-Jalil, den majestätiska, eller genom sitt namn Al-Qahar, den allrådande, och har öppnat upp för dig en dörr och ett perspektiv genom vilket han blir känd därigenom, vet då att Gud har tagit särskild hand om dig, har önskat att välja dig för hans närhet. Utpekar dig för hans närvaro. Han tillfogar honom vedermöda tills han blir uppriktig och renad och blir lämplig för den gudomliga närvaron precis som silver och guld renas genom eld för kungarnas skattkammare. Subhanallah. Tänk på detta syskon. Guld renas via vad? Och framförallt järn. Förädlas genom vad? Genom eld. Så när du lägger in hjärnan i elden så gör elden så att hjärnan blir starkare så du kan använda den. Och det är så Ibn Ajiba och många av våra lärda pratade om prövningar. Att det är som en eld. Du är hjärnan, elden är prövningen och genom att du går igenom den så blir du starkare och du förädlas och du blir uthållig. Så kan alla. Varför Gud? Varför ont? Varför ondska? Teodicé av lidande. Så ädla syskon, inom islamiskt tänk så har vi haft någonting som heter teodicé. Och det är egentligen någonting som de kristna framförallt sysslade med. För oss som muslimer var det ganska naturligt att bara acceptera prövningar och ondska som något naturligt i livet. Och att i allt ont så finns det gott. Och för mycket gott, där kanske det kommer något ont ifall du hamnar i häfla. Så vi har aldrig haft en teodicé-problem. Men i senare tid av vår islamiska tradition, och när jag säger senare kanske vi går tillbaks 500-600 år, så börjar man reflektera kring det här med teodicéproblemet också inom islamiskt tänk. Teodicéproblemet handlar om ondskans problem och behandlar problemet med att förklara Guds existens, närmare bestämt hur Gud kan vara både fullkomligt god och allsmäktig när det samtidigt finns ondska och lidande i världen. Och när vi försöker hitta ett förslag, kära bröder och systrar, till lösningar på teodicéproblem så kallar vi det för en teodicé. Exempelvis, det finns ondska i världen för att vi ska förstå vad som är gott. Att vi förstår saker ur dess motsatser. Det är en teodicé. Vi försöker förklara ondska genom att komma med en förklaring. Och när du kommer med förklaringen är den förklaringen, det kallas en teodicé. Och inom islam
Islamiskt tänk har vi fram till modern tid aldrig haft en så kallad teodicéproblem. Utan snarare det är någonting som har kommit från den kristna och även den sekulära idétraditionen. Ursprungsvis. Och de klassiska islamiska teologerna försökte förklara fenomen såsom övergående smärta och lidande genom att undersöka om människor kan få moralisk kunskap bara från rent förnuft. Och enligt teologerna är moralisk fakta, det vill säga gott och ont, inte ontologiska. Ontologi betyder läran om vad som existerar. Inte ontologiska drag i denna värld och har inte en ontologisk verklighet. Snarare motsvarar det moraliska fakta från Guds bud och förbud. Det vill säga gott är det som belöning är fäst vid och ondska är det som straff är knutet till. Så därför, kära bröder och systrar, så kan Gud inte tillskrivas ondska och vad som anses vara ond är relativt till den subjektiva upplevelserna hos personen som upplever det, vill säga subjekten, som de inte kan överskrida. Okej, så det är subjekten som kopplar något ont till det som de känner och det som de upplever och att det är någonting som man inte kan överskrida. Eftersom moraliska fakta bara är kännbara genom skrifterna, genom wahi eller genom sunna, är Gud endast källan till sann moralisk kunskap. Och profetens sunna är praxis av denna moraliska kunskap. Så det är genom moralisk, och det, vi som muslimer, vi tror inte på antropocentrisk etik. Vad betyder antropocentrisk, kära syskon? Det betyder etik som vi själva bestämmer som en individ. Vi tror på en tauhidi aspekt på etik, där etiken och vad vi förhåller oss till, gott och ont, kommer från Koran och sunna, något som är större än oss, något som är över oss. Och att göra ett påstående då om att Gud tillåter absolut ondska är att anta att vi har tillgång till moralisk kunskap så som Gud ser den och att vi känner till alla variabler så som Gud känner dem. Och det är därför det görs en skillnad mellan absolut ondska och smärta och lidande i denna värld. Det är därför våra traditionella teologer gjorde denna distinktion. Och enligt Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, är syftet med smärta och lidande, så som han förklarade, att det är en del av den här världens ordning eftersom det tjänar Guds kloka syfte med hans skapelse eftersom han är allvis al-Hakim. Och Ibn Taymiyyah, Rahimullah, han säger: vissa tjänare kanske känner till något av Guds visa syften och det som är dolt för det kan vara dolt för dem. Människor gynnas framför andra i kunskap om hans kloka syfte, hans barmhärtighet och hans rättvisa. Varje gång tjänaren ökar i kunskap om sakens verklighet ökar han i kunskap om Guds kloka syfte, hans rättvisa, hans barmhärtighet och hans makt. Subhanallah. Så en person ökar i andlig förträfflighet genom att lita på Gud mer än sig själv och kan då bli mottaglig för andlig öppningar. Att uppnå en intim ställning med Gud är att genomgå andlig rening, eller vad vi säger, tazkiyat an-nafs, genom odling av dygder, vilket tillåter en person att uppnå en ökad medvetenhet om Guds verklighet genom att smaka på ofullkomligheterna i den här världens verklighet genom bland annat smärta och lidande. Subhanallah. Så vår Guds medvetenhet kan komma till en högre nivå genom att vi förstår att vi är ofullkomliga. Och dunya är inte perfekt. Det är Jannah som är perfekt. Vi finner inte perfektion här. Men i allt den imperfektion finner vi perfektion, för allt är en del av Allahs skapelse. Så genom bland annat smärta och lidande så förstår vi att det här är världens verklighet och att vi kan inte ta saker för givet här. Och att i synnerhet så pekar allt mot att det är perfektion som vi eftersträvar, där vi ska må fullständigt bra, är enbart någonting som vi kan finna i akhirat. Men att i världen, i dunya, kan vi skapa tillfällen och situationer och kontexter och gemenskap och sammanhang där vi kan smaka delar av det här härliga känslan av perfektion som vi kommer förhoppningsvis, ifall Allah accepterar detta för oss, att uppleva i Jannah, inshallah. Och det är därför våra traditionella lärare sa att vi inte ska göra något mot ondska här i världen eller att vi inte ska ta ställning. Och Koranen och sunna ger oss mycket tydliga indikationer på att vi ska
förbättra världen. Vi ska underlätta för våra syskon. Vi ska bekämpa förtryck. Men att vi också förstår att i det så kommer vi aldrig finna perfektion i dunja, där vi är i perfekt tillstånd av hälsa exempelvis. Och att ohälsa riktar oss mot hälsa genom att ohälsa gör att vi kan inte ta för givet hälsa. Saker är också kända av sina motsatser, ädla syskon. Smärta och lidande är nödvändigt eftersom saker är kända av sina motsatser. Så en person i ett evigt tillstånd av njutning kan inte förstå begreppet njutning eftersom han inte har upplevt smärta för att medvetet förstå tillståndet han befinner sig i. All right? Vårt tillstånd, för exempelvis när vi föds in till vår dunja vid liv, då var, när vi kommer till jorden, när vi föds, ädla bröder och systrar. Om ni tänker lite, om jag ger ett exempel, om ni, jag vet inte om vi har några föräldrar här med oss i gruppen, men när er första son eller dotter föddes, eller om ni inte är föräldrar så har ni säkerligen upplevt något liknande via familjen eller nära vänner. När ett barn kommer till jorden i födseln, det här barnet är fullständigt i relation med Allah subhanahu wa ta'ala. I fullständig koppling till fitra. Och fitra är vår naturliga disposition av renhet och av connection och kontakt med tauhid och Guds enhet. Guds medvetenhet. Tauhid. Okej? Så fort barnet kommer till världen, vad är det första barnet gör? Barnet börjar skrika och gråta. Eller hur? När den kommer ut i världen. Skulle ni kunna muta er mikrofon sen, ni snälla syskon? Så när barnet kommer ut i världen så börjar den skrika. Varför? För att barnen får någon form av trauma av att den direkt blir bortkopplad från den här fullständiga kopplingen till fitra. Okej? Okay? Via att den kommer in i världen. Okej? Okay? Och barnet börjar skrika för det här är en förlust. Och den första trygghetspunkten där barnet känner, okej, okay, jag får en trygghet som påminner om den tryggheten jag kände då jag bara var i den här känslan eller upplevelsen av fitra, det är när mamma håller om barnet. Och barnet känner sig trygg och slutar skrika. Men efter ett tag så börjar barnet förstå att mamma inte är ofullkomlig. Mamma är inte Allah subhanahu wa ta'ala. Allah är allt. Mamma är inte allt. Allah är perfekt. Mamma har brister. Så efter ett tag märker barnet, vänta lite, när jag skriker varje gång så kommer inte mamma ge mig mat. Och då börjar barnet skrika ännu mer och känna den här förlusten igen. För att barnet försöker projicera den här längtan till att koppla sig till fitra, till mamma och tänker från början. För barnet är inte tillräckligt stort för att kunna differentiera mellan den här fullständiga kärleken som barnet upplevde innan barnet kom till dunja, vilket är att vara i fullständig koppling till ens fitra, till att nu vara i världen och försöka förstå den här dynamiken och dualiteten i världen. Och då börjar barnet skrika och sen kanske pappa kommer in som ett objekt och barnet börjar känna sig trygg, men efter ett tag så börjar barnet förstå att pappa inte är perfekt och sen går det vidare så här under hela ens uppväxt och utveckling i dunja och i världen. Tills att vi kommer till en stadie där vi kommer i, när vi liksom blir, när vi får taklif, som en mukallaf, det vill säga en person som då har kommit till puberteten och är då i full ansvar mot Allah i sina handlingar. Och då behöver vi börja med våra andliga rektifikationer och förädlande av våra karaktär för att vi ska ta bort det som kopplar oss till dunja när det kommer till vår nafs och istället koppla oss tillbaka till vår fitra. Men denna gången när vi kopplat oss till vår fitra så gör vi det medvetet. Vi gör det medvetet, syskon. Vi gör det inte omedvetet. För det där lilla barnet som föds var omedveten om det här härligheten som han eller hon upplevde innan födseln i dunja. Han eller hon som föddes var omedveten. Men nu så kopplar vi oss via våra andliga praktik medvetet, på ett medvetet sätt till fitra. Okay? Och det är därför vi är i dunja på sätt och vis. Att vi via våra andliga handlingar, via att vi går igenom alla prövningar i livet, väljer vägar där vi medvetet återkopplar oss till fitra. Det är inte att vi blir barn igen, utan vi återkopplar oss till fitra, men denna gången gör vi det medvetet. Och Imam Ghazali, Hujjat al-Islam, han förklarar. Hälsa njuts inte av utan sjukdom.
Och den välsignade i paradiset skulle inte känna sig välsignelse utan helvetet. Och perfektion är inte känt utan ofullkomlighet. Så vad Imam Ghazali, rahimullah, indikerar här är att vi förstår saker och ting av sin motsatser. Hur ska vi veta vad som är ont, vad som är gott om vi inte vet vad som är ont? Hur ska vi veta vad som är sött om vi inte vet vad som är surt? Hur ska vi veta vad som är sött om vi inte vet vad som är bittert? Hur ska vi veta vad som är hälsa om inte vi vet vad som är ohälsa? Så vi förstår saker och ting ur dess motsatser. Det är därför vi behöver Jahannam för att förstå Jannah. Så när en person väl accepterar smärta och lidande som en del av den här världens ordning finns det en existentiellt erkännande som går utöver frågan om varför. Att genomgå smärta och lidande är ett sätt att konfrontera verkligheten på dess hårdaste kanter. Och den lilla aspekten av verkligheten är en del av den större verkligheten där smärta och lidande skapas för Guds kloka syften med skapelsen. Okej, kära bröder och systrar. Jag skulle vilja nu att vi tillsammans, och jag kommer reflektera här och sen kan vi i frågestunden reflektera ihop, prata om två exempel av det som kallas fryst sorg. Okej? Fryst sorg, syskon, och egentligen min föreläsning är mycket längre än 45 minuter. Så jag rekommenderar att lyssna på föreläsningen som jag gjorde på engelska kring samma tema. Den finns i vår YouTube-kanal som ni kan finna. Syster Beza kommer dela länken i Zoom-chatten. Så jag kommer inte gå igenom vad menas med fryst sorg. Det finns en hel teori inom psykologin kring fryst sorg och skillnad mellan fryst sorg och frigörande sorg, processad sorg. Okay? Men jag kommer väldigt kort nu i och med att vi inte har så mycket tid. Jag är medveten om att det är efter snart och många måste förbereda. Reflektera kring fryst sorg och obearbetad sorg genom att diskutera sionism och lite slaget i Karbal. Okay? Vem är personen till vänster, syskon? Ni får gärna skriva i chatten. Vem är personen till vänster? Någon som vet, kära bröder och systrar, vem är personen som är porträtterad till vänster sida av min PowerPoint-presentation? Nej, det är inte Freud. Man kan tro det. Det är faktiskt en person som levde i ja, exakt. Syster Lumnia, exakt. Det är sionismens fader, Herzl. Theodor Herzl. Okej? Okay? Och till höger, vems namn finns på kalligrafin i högern? Och det här är en kalligrafi från Turkiet, från någon moské i Turkiet, jag vet inte vilken. Vems namn är det som står där på i arabisk kalligrafi? Exakt. Hussein radiallahu anhu. Profetens, sallallahu alaihi wasallams, barnbarn. Okej? Okay? Så, vad finns gemensamt här? Alltså, det finns ingen gemensamt när det kommer till sionism och slaget i Karbala. Hussein radiallahu anhu är en av våra största sahaba, mashallah, liksom en av de viktigaste, en person som vi alla älskar. Och Herzl är grundare av en ideologi som är rasistisk i sin natur. Okay? Men det finns någonting som handlar om frusen sorg, frozen grief, obearbetad sorg som vi kan reflektera kring sionism och slaget i Karbala. Låt oss börja med sionismen. Sionismen, ädla syskon, kom till som en reaktion mot en förtryck som judarna i Europa upplevde efter spanska inkvisitionen när de kristna extremisterna tog över Spanien och mördade miljontals muslimer, judar och romer. Ni vet själva att Spanien under över 700 år var under muslimstyre, ett styre som fodrade civilisationen där, som bejakade samförstånd mellan olika religioner, som förstärkte intellektuell kunskap och produktion av kunskap. Ett fantastiskt samhälle. Så från ungefär 700-talet till 1400-talet så var Spanien och delar av Portugal under muslimstyre. Al-Andalus, eller hur? Sen kommer spanska inkvisitionen, den kristna inkvisitionen kan man säga, där de här extrema kristna som kallades visigöter eller visigots, de kommer in i det som idag kallas Spanien och mördar miljontals muslimer och kastar ut dem från det som idag kallas Spanien och mördar också många judar. Där börjar det som sedermera kallas antisemitism. Antisemitismen fanns innan dess också. Och det var verkligen någonting som kom från de, framförallt från de kristna mot judarna. Inte från muslimer. Generellt sett. Okej? Okay?
Och i 1000 år efter det som skedde med den spanska inkvisitionen så har många judar levt i Europa, i olika europeiska länder, som andra klassens medborgare. Diskriminerade, stigmatiserade, demoniserade och förtryckta. Hela ordet getto, om vi pratar om getto, som är ett ord som vi kopplar idag till liksom socialt utsatta områden där det finns stor socioekonomisk utanförskap och där det finns en strukturell diskriminering och rasism, områden exempelvis i USA, i England och i andra delar av Europa. Även här i Sverige det är det många som har gettofierat och använder getto till att prata om exempelvis miljonprogramsområden. Ordet getto härstammar från områden i Europa där man judar framförallt bodde, det vill säga andra klassens medborgare. Okay. Och judarna var med om otroligt mycket förtryck. Man fick inte jobb, man var diskriminerad, det var många pogromer där man mördade judar i tusentals. Och ur den här historien av förtryck så väcks sionismen som en reaktion mot förtryck. Men en reaktion som direkt kan kopplas till obearbetad sorg, det vill säga frozen grief. Även efter andra världskriget där över 6 miljoner dör i förintelsen, så kan man tydligt se att sionismen i samarbete med Balfour-deklarationen och med de västerländska staterna, framförallt USA och England, får makt och vad händer? Man koloniserar Palestina och sedermera man massmördar miljontals och förflyttar med tvång miljontals palestinier genom kolonialism och etnisk rensning i det som kallas al-Nakba, katastrofen, eller hur? Sionismen är en reaktion mot förtryck, men det är ingen positiv reaktion. Det är en reaktion baserad på fryst sorg, det vill säga att det är människor som inte har bearbetat den sorg som de har varit med om i det förtryck som judarna har upplevt i den västerländska och framförallt europeiska kontexten. När det blir fryst sorg så agerar man på sorgen, inte i att man renar sig själv eller att man låter sorgen ta en till en högre nivå andligt eller psykologiskt, utan snarare man låter det förblinda en och den förtryckte blir istället förtryckaren. Och så kan vi se i många delar av vår världshistoria, kära bröder och systrar, där många som har upplevt förtryckt, om de inte jobbar med sig själva, kan bli förtryckaren, om de får makten. Och det ser vi i sionismen, för de har inte bearbetat den sorg som de gick igenom under andra världskriget. Plötsligt så blir slogan, det som har hänt oss judar, det som har hänt oss som judar, får aldrig hända oss igen. Och då är det okej att vi faktiskt mördar människor som inte haft någonting med förintelsen att göra. Tvärtom, palestinierna stöttade många judar som flydde från förintelsen och från andra världskriget genom att ge dem hem i Palestina. Och judar har alltid bott i Palestina innan 1948. Och de var palestinska judar. De bodde i Palestina. Palestina är ett land för muslimer, judar och kristna. Eller hur? Men sionismen är en respons, är ett exempel av frozen grief, obearbetad sorg, när det blir någonting dåligt av det. Eller hur? När du inte bearbetar sorg. Det finns andra judar som är kritiska till sionismen. Exempelvis Viktor Frankl. Viktor Frankl är fadern av logoterapi, som är en fantastisk metodik inom psykologin. En av de bästa icke-muslimska psykologiska teorierna i min mening, och som har många gemensamma nämnare med islamisk psykologi och psykologi ur ett islamiskt perspektiv. Grundaren av logoterapi, och logoterapi betyder meningsterapi. Meningsskapande terapi. Logo betyder att skapa mening i latin. Okay. Viktor Frankl var en judisk person som överlevde Auschwitz och förintelsen. Och när han kommer ut så blir han, istället för att gå in i den frysta sorgen som sionismen representerar, som leder till förtryck, han väljer att se sin trauma som någonting som Jag ska. kan inte ha den här en lite konst. Kan du mjuta dig, syster, så är du snäll? Så tar sorgen, han bearbetar sorgen, han skapar mening med sorgen och låter sorgen ta honom till en högre andlig nivå. Eller psykologisk nivå. Och han utvecklar en metodik som kallas logoterapi, där han menar på att hur kan vi skapa mening med de prövningar och det förtryck som vi har gått igenom. Och han var kritisk till sionismen. Hans slogan var, det som har hänt oss, det vill säga judarna under andra världskriget,
får aldrig hända någon igen. Så om Herzl pratar om, eller hans ideologi pratar om att det som händer oss får aldrig hända oss igen. Frankes ideologi syftar till att det som händer oss får aldrig hända någon igen. Det vill säga det får inte hända Palestinien. Det får inte hända våra syskon i Myanmar eller våra syskon i östra Turkestan eller våra syskon i världen över som är med om förtryck, kolonialism eller etnisk rensning eller krig. Sen har vi situationen med Karbala. Och det är ganska intressant att reflektera kring detta. Jag har inte så mycket tid, syskon, så jag kommer gå väldigt snabbt. Vad som hände Hussein radiallahu anhu när han mördades är någonting som är hemskt för alla muslimer. Alla muslimer, oavsett om du är sunna eller om du är shia. Jag är sunni muslim. Jag är liksom från Ahlul Sunna. Men jag kan berätta till er som en person som är född i Iran och kommer från Iran ursprungligen, även om jag ser mig själv som en muslim först och främst, att delar av Iran, inte allt, okay, jag vill inte sitta här och generalisera, så har man tyvärr tolkat slaget i Karbala och det hemska som hände Hussein radiallahu anhu när han mördades och många av hans familjemedlemmar och inom Ahlul Bayt, det vill säga familjen och profeten sallallahu alaihi wasallam mördades, de har tolkat det på extremt sätt. Och det betyder inte att alla i Iran har gjort det, utan vissa delar av den rådande ideologin har tolkat det på fel sätt genom fryst sorg. Okay? Där i princip den här hemska incidenten som har inträffat Hussein radiallahu anhu, som även vi som sunnimuslimer sörjer. Okay? Man har fastnat i en sorg. Okay? Där man i princip tar denna övergrepp som hände Hussein radiallahu anhu och projicerade och skyllade på människor som hade ingenting med det att göra. Exempelvis, man beskyllade på Omar radiallahu anhu. Eller man beskyllade på Abu Bakr radiallahu anhu. Omar och Abu Bakr hade ingenting med detta att göra. Ingenting. Och man beskyllade på Sahaba och profetens kompanjoner som har ingenting med detta att göra. Och vad är beviset på att profetens kompanjoner och de här som man projicerar sin ilska mot inte har någonting med det att göra? Det är att många av de som överlevde slaget i Karbala, och många av dem var släkt till profeten, deras barn och barnbarnbarn har många namn som är Omar eller Abu Bakr. Och vad som hände här var någonting som alla muslimer fördömde, eller majoriteten av muslimer fördömde. Och det blev till någonting som frigjorde sedan muslimer från det förtryck som de upplevde från den rådande politiska klimatet i den tiden. Och Hussein, av majoriteten av Ahlul Sunna, började representera en person som kämpar för frihet. En symbol för frihet. En symbol för att stå upp för Koran och Sunna. Och det som finns i vår heliga skrift Koran och i den profetiska praxisen. Så det blev något frigörande. Man blev inte fast i frysorg. Medan en del av den aspekten som man kan se med vissa traditioner som Omar Khushi, vilket är att man bygger upp en docka av Omar och bränner den. Det är inte någon normal grej som vi ser idag, men det har förekommit tidigare. Är ett exempel av fryst sorg, där man tar denna sorgen som vi alla känner med mörden och martyrdomen av Hussein, och man projicerar det på personer och människor, bland annat profetens kompanjoner, som hade ingenting att göra med vad som hände där. Man har inte bearbetat sorgen. Och när du inte bearbetar sorgen, då hamnar du i den frysta sorgen. Obearbetad sorg. Och då börjar du projicera denna sorgen mot individer och människor som har ingenting med det att göra. Det är därför det är viktigt att reflektera. Hur kan vi använda det som vi upplever som sorg och förtryck på ett sätt där vi inte fastnar i det? Där det inte blir frysen sorg. Utan att det leder oss till något högre mening när det kommer till vår andliga uppvakelse och rektifikation. Och det kan vi se i de som överlevde slaget i Karbala. De som var i profetens familj. De som var bland profetens kompanjoner som var där. De gick inte och började svära åt andra kompanjoner. De använde detta för att organisera folk och prata om det orättvisa som ägde rum i Karbala. Och det ledde också till att man såg de som dog i Karbala som de som dog för islam. Och det ledde också till en förändring i umman till det bättre. Och att det blev ett exempel för att man måste bekämpa korruption.
Det är jätteintressant. Hur kan vi se till att sorgen bearbetas? Hur kan vi se till att vi förstår att även vi, om vi inte bearbetar den sorg vi går igenom, kan bli till förtryckare? Vi kan projicera vår ilska mot människor som inte har någonting med detta att göra. Eller hur? Vi vet att sionismen företräder inte alla judar. Vi vet att majoriteten av sionisterna inte ens är judar. Inte praktiserande judar. Många är inte ens religiösa, är ateister. Vi vet att många praktiserande judar är antisionister. Eller hur? Så det gör att vi förstår att vi kan inte bara ta den här sorgen vi känner just nu för att palestinska bröder och systrar är förtryckta och säga att alla judar är förtryckare. Nej, det finns många judar som är på vår sida. Det har inte med judendomen som religion att göra, det har med sionism som ideologi att göra. Och detsamma gäller allting vi går igenom. En annat exempel jag vill ge till er är belägringen av Bagdad. Belägringen av Bagdad är när mongolerna invaderar Bagdad. Och när mongolerna kommer in till Mellanöstern för de centralasiatiska täppen och slätten. Vet du vad som händer, kära bröder och systrar? Vad som händer är att de mördar miljontals människor i Iran, i Irak och i hela Mellanöstern. Och Bagdad som var centrum av islamiska världen under den abbasidiska kalifatet som kom efter Umayyaderna. Det finns narrativ från människor som har skrivit historiska skildringar som berättar att floden Tigris efter mongolernas invasion 1258 och var röd av blod av martyrerna och var svart av bläcken och alla böcker som fördärvades och förstördes av mongoliska armén. Tänk dig när muslimerna var i denna situationen i Bagdad i den mongoliska invasionen. Vad kände de då? De skulle kunna bli uppgivna. De skulle kunna ifrågasätta Gud. Varför bestraffar du oss? Vi följer dina råd. Vi följer vad du har sagt ska vara de handlingar som vi som muslimer som tror på dig ska följa. Varför går vi igenom denna vedermöda nu? Men det var inte så de tolkade. Utan vad de gjorde var att de respiritualiserade sig. Det vill säga de kopplade sig tillbaka till sin Herre. Och såg detta som en prövning som gör att de ska bli mer gudsmedvetna. Så de beklagade inte, eller de ifrågasatte inte Qadar Allah. De accepterade det och de jobbade med att förstå och få en andning mening av vad de gick igenom. Via dua, via att bekämpa mongolerna också. Det är helt okej att bekämpa de som förtrycker oss, absolut. Men också genom dua, genom andlig praktik, genom att koppla sig till Allah och inte ifrågasätta honom, men försöka finna hekma i det man går igenom. Och vad leder detta då, syskon? Och det är någonting som det är väldigt viktigt för oss att tänka på. Ibn Khaldun, Rahimullah, en av de största islamiska lärda i vår islamiska tradition, en av de största sociologerna, han träffade Timur Lenk. Jag vet inte om ni vet vem Timur Lenk är, ädla syskon. Timur Lenk är en av ättlingarna till Genghis Khan. Genghis Khan var ju ledaren av mongolerna, eller hur? Du vet att Genghis Khans barnbarn och barnbarns barn, de blir muslimer, syskon. Kan ni tänka? Så tänk dig 1258 och belägringen av Bagdad. Vem kunde tro att kanske 50, 60, 70, 80 år senare så kommer ättlingar till de som belägrade Bagdad och fördärvade hela Bagdad, hela Irak, hela Iran. Du vet, att de skulle bli muslimer. Att de ättlingar till dessa som belägrade skulle bli muslimer, subhanallah. Men det var exakt det som hände. Och Ibn Khaldun, han gör dawa. Han åker och möter Timur Lenk. Och på den tiden var Timur Lenk och många av dem som var ättlingar till Genghis Khan, de var muslimer men de var ändå shamaner. Alltså de var inte liksom fullt tawhidi. De var inte ortodoxa muslimer än, om man säger så. De tog in lite av vissa teologiska uppfattningar som de hade i sin så kallade andra form av religioner som de trodde på innan de blev muslimer. Och då gör Ibn Khaldun dawa på Timur Lenk. Så vad säger detta berättelsen om mongolernas syskon? Det säger att via våra prövningar och att vi använder våra andliga verktyg, vi använder våra dua, vi rensar våra hjärtan, vi försöker bli ännu bättre muslimer och komma närmare Allah. Och samtidigt som vi kämpar, absolut, det är inget fel att kämpa mot orättvisa, tvärtom, det ska vi göra. Men att kampen är både yttre och inre. Och det som är Ali, det finns en berättelse som Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. När Ali
möter en krigare som vill döda honom i ett slag. Och Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, han är på väg att slå och döda denna krigaren då han plötsligt börjar fråga sig själv: mördar jag denna krigaren på grund av min nafs? Eller mördar jag honom för att Gud vill att jag ska göra det? Han inser efter ett tag, det där är faktiskt att göra tasket en nafs. Han inser efter ett tag, vänta lite, jag håller på att döda denna krigaren på grund av min nafs. Så han lägger ner svärden, han förlåter denna krigaren trots att denna krigare har spottat honom i ansiktet. Och denna krigaren blir så otroligt berörd av denna ädla handling från Ali radiallahu anhu att han blir muslim, så som berättelsen säger. Subhanallah. Och vad gör Ali där? Han har svärden i handen, det vill säga att han kämpar med det zahir, det yttre som försöker sprida förtryck, men han jobbar med sin nafs, batin, det inre också. Han gör jihad al-nafs. Han jobbar med sitt inre. Och det är det som många muslimer gjorde i hela världshistorien, i hela den islamiska historien. Och vad ledde med denna kampen som började 1258 och som fördes vidare av Ibn Khaldun och andra när det kom till mongolerna? Det ledde till Bilad al-Hindustan. Bilad al-Hindustan, det mogulska imperiet, där mogulerna som var ättlingar till mongolerna spred islam till det som idag kallas Pakistan, Indien och Bangladesh och Sri Lanka och Maldiven. Helt fantastiskt, syskon. Kan ni tänka er att ättlingar till mongolerna som fördärvade hela muslimska världen på den tiden spred sedan islam över stora delar av världen? Okej, syskon? Och detta är någonting som jag tror att vi behöver ta med oss så som när vi reflekterar kring vad som händer i vår samtid. Jag hinner inte prata mer. Jag tror att jag är över tiden, syskon, så jag kommer att avsluta här. Den här sliden handlar om hur man ska förstå fight, flight or freeze ur ett västerländskt sekulärt perspektiv jämfört med ett islamiskt psykologiskt perspektiv. Väldigt kort så handlar det att istället för att gå igenom fight, flight and freeze, där vi försöker fighta Qadar Allah och predestination, där vi fryser i predestination, eller där vi försöker fly från predestination, det vill säga det som Allah har skrivit för oss, och där vi försöker förneka våra prövningar, där vi försöker glömma bort dem eller fly från dem, så kan man istället, ifall man implementerar en islamisk psykologisk perspektiv, att man istället inte fryser patologiskt där man blir paralyserad när man går igenom prövningar, utan istället låter smärtan elevera en till en högre andlig nivå, det vill säga att man medveten fryser, inte att man fryser patologiskt, att man stannar upp och reflekterar, varför går igenom denna prövningen? Att man fightar, inte att man fightar Qadar Allah och predestination, utan att man fightar, det vill säga bekämpa ens nafs som inte accepterar Qadar Allah. Och att lidandet och den flykten man gör från lidandet istället är en flykt man gör för att söka skydd i Qadar Allah. Så istället för att vara flykting som flyr från Qadar Allah så blir vi medborgare i relation till Qadar Allah. Här har vi mycket att lära oss från våra bröder och systrar i Gaza. De kämpar och de står upp mot förtryck, men de ifrågasätter inte Qadar Allah. Just nu så ber de Tarawihbön varje dag i Gaza där sionisterna har fördärvat majoriteten av moskéerna för att de kämpar via sin andliga handling genom att de söker flykt till Qadar Allah och samtidigt så står de upp och kämpar mot förtryck och kolonialism. Yttre och inre. Istället för, och vi kan ta inspiration för våra palestinska syskon. Må Allah bevara dem alla som våra ledare. Istället för att vara en flykting som flyr från Qadar Allah blir vi medborgare. Och sen, det tar oss från nafs al-amara, det vill säga nafset som är kopplat till shaitans waswas och visningar, till nafs al-mutma'ina som är den nafs som är i nära relation med Allah subhanahu wa ta'ala och älskar Allah och kopplar sig till Allah och känner sig bekväm i Allah och i närhet till Allah. Så flykten är från ens nafs och att man rektifierar sin nafs. Och med ett sabber och med tålamod så kommer lätthet eftersom vi medvetet normaliserar lidandet. Vi accepterar inte det, men vi är med den och vi accepterar den, men vi ser det inte som ett tillstånd som inte kan förändras. Och att ur den acceptans och tolerans och tålamod så kommer visdom som med tiden kommer visa att vi kan komma till en högre nivå och vi får en större relation till Allah, vilket är en tauhidi strategi. Okej. En viktig grej, syskon, när vi pratar om de här frågorna, det är att vi bör inte andligt förbise andra, så kallad spiritual bypassing. Om vi ger råd i relation till de här teorierna som jag lyfter till er idag, ärade bröder och systrar, till människor som går igenom prövningar,
så kan det faktiskt leda till destruktiva konsekvenser. Och detta kan relateras till ett begrepp inom engelska som kallas spiritual bypassing, som är benägenheten att använda andliga idéer och koncept för att kringgå eller undvika att möta olösta känslomässiga problem, psykologiska sår och oavslutade traumaprocessande, huvudsakligen för att undvika snarare än att arbeta genom smärta. Så det finns väldigt, väldigt viktiga grejer att reflektera kring detta. Att det finns konsekvenser med spiritual bypassing som gör att många kanske inte vågar prata om sin sorg. Som tänker att varför ska jag gråta när det är andra människor som har det värre än mig? Eller att vi ger nasiha på ett sätt där vi inte förstår att denna personen just nu kanske måste må dåligt. Eller kanske måste vara arg för att sedan kunna bearbeta det. Och om vi bara säger qadar Allah, så kommer denna personen känna sig förbisedd. Och därför behöver vi vara vaksamma med hur vi förmedlar dessa teorier. Och därför brukar jag ofta säga att det är viktigt att man har en viss terapeutisk kunskap för att jobba med människor som går igenom trauma. Att man är utbildad i hur man jobbar med traumaprocessande. Antingen att man har någon form av psykologisk utbildning eller någon form av människovårdande utbildning. För det är så enkelt att vi säger qadar Allah och går igenom dessa teorier. Och på det sättet förbisar att denna personen verkligen behöver prata ut om detta. Kanske behöver känna smärtan. Kanske måste vara ilsken ett tag för att sedan kunna bearbeta. Och det är jätteviktigt. Och det är det som en av de här vackra haditerna med profeten sallallahu alaihi wasallam indikerar till oss. När hans son Ibrahim dog så var det många sahaba som såg honom gråta. Och då frågade de profeten, varför gråter du? Och då säger profeten sallallahu alaihi wasallam att sannoliken ögonen fäller tårar och hjärtat sörjer, men vi är ledsna över din avgång, å Ibrahim, men vi kommer inte att säga annat än det som behagar vår Herre. Det vill säga att profeten sallallahu alaihi wasallam får kroppsliga sund sorgebearbetning. Han förbiser inte sin sorg. Han spiritual bypassar inte sin sorg, utan han låter sig gråta. Han tillåter sig gråta för det är en naturlig del av det som Gud har gett oss, alla emotioner som Gud har gett oss, att vi kan också gråta när vi går igenom prövningar. Men han ifrågasätter inte qadar Allah. Och det är därför det är viktigt när vi jobbar med syskon, bröder och systrar som går igenom svåra prövningar eller går igenom sorg, att vi inte förbiser att de kanske behöver få lov att för en stund vara i den sorgen, gråta och bearbeta, istället för att man förbiser det genom att säga qadar Allah, låt det vara, gå vidare. Okej, mina syskon, det här blir min sista. Jag hade mycket mer slides att dela med mig. Jag ber om ursäkt för att jag gick över tiden, syskon. Jag tackar er så mycket för att ni har lyssnat på min föreläsning. Jag ber om ursäkt om jag sa någonting fel eller om någonting kom fel, så är alla misstagen mina. Och allt det goda som kom från föreläsningen, om något är från Allah subhanahu wa ta'ala, och alla misstagen är mina. Jag är väldigt öppen för frågor nu. Jazakallah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tusind tak Sayyid Jamaluddin for al din forelæsning. Den var fantastisk. Vi har fået meget indsigtsfulde ting at vide gennem dit foredrag. Må Allah belønne dig. Barakallahu fikum. Nu åbner vi op for spørgsmål. En stor tak til jer alle, fordi I lyttede med. Og for jeres tid, for jeres interesse, for dagens foredrag, det sætter vi stor pris på. Hvis du ikke allerede har stillet et spørgsmål i chatten, kan du række din hånd op, og jeg vil give dig ordet meget snart, når det er din tur, inshallah. Nu må jeg meget gerne række jeres hånd op, så I kan spørge jeres spørgsmål, inshallah. Værsgo. Om ni har några frågor, syskon, får ni gärna ställa dem. Jag älskar danska. Jag har själv lite svårt att förstå danska ibland. Men mashallah, det är ett vackert språk. Några frågor från er, syskon? Har någon skrivit i chatten, kanske? Nej, inga frågor i chatten. Nej. Det är inte någon spörsmål i chatten. Okej, jag förstår. Inga problem, syskon. Om det är några frågor så är ni hjärtligt välkomna att ställa dem nu. Ni kan också mejla eller skriva i våra WhatsApp-grupper. Joina gärna våra WhatsApp-grupper där vi har diskussionsforum och därför vi försöker dela resurser och material kopplat till hälsa ur ett islamiskt perspektiv. Den här frågan är en väldigt viktig fråga om hur vi kan finna resiliens
och läkande i de prövningar vi går igenom. Det behöver inte bara vara det prövningar som Oman går igenom. Det kan vara också prövningar som du som individ går igenom. Och hur kan man finna mening utan att förbise den smärta man går igenom? Utan det är viktigt att man också känner av smärtan. Det är okej, okay. Vi alla går igenom prövningar. Det är okej okay att gråta, det är okej okay att vara ledsen. Men också att man finner ett sätt att bearbeta det så man inte fryser i det. Och man kan exempelvis titta på hur profeten hanterade vissa prövningar. Eller vi berättade om när han förlorade sin son Ibrahim. Men exempelvis när profeten sallallahu alaihi wasallam frigör Mekka. När Allah subhanahu wa ta'ala ger honom och umman fatah. Gick han och mördade alla de som förtryckte honom från Quraysh och förtryckte muslimerna? Nej, han förlät. Och många av dem som var ursprungligen förtryckarna blev fantastiska kompanjoner som spred islam över hela världen. Om vi tar exempel på Khalid ibn Walid radiallahu anhu. Han var från början, i de första slagen som muslimerna var med om, var han en av dem som krigade mot muslimerna. Och sedermera, när han själv finner tawhid i sitt hjärta och han blir muslim och underkastar sig Allah subhanahu wa ta'ala och blir en del av den muslimska gemenskapen, så blir han en av de militärledarna som sprider islam över hela världen och kämpar för sanningen. Så det är så intressant när vi tittar på Sira och när vi tittar på profetens liksom biografi och många av kompanjonerna till profeten, att de många var från början fiender till profeten, eller hur? Och vad profeten gjorde var inte att han fastnade i frysorg när hans farbror Hamza radiallahu anhu mördades, utan han använde det för att komma närmare Allah och vägledde kompanjonerna komma närmare Allah. Och i det så var han inte i en fryst sorg när Allah gav honom möjligheten att öppna upp Mekka, utan tvärtom, det lät ur den taskighet som han hela tiden var i, så förläts många av de som förtryckte muslimerna och sedermera blev de ambassadörer för islam och bland de vackra kompanjoner till profeten som det sedan. Så det är grejer som vi kan ta med oss från vår tradition, visdomar som vi kan ta med oss från vår tradition, inshallah. Många som kan tillåta vår tradition att vägleda oss i vår samtid och i vår framtid. Och man också kan underlätta för alla våra syskon i Palestina som upplever förtryck och förminskning och etnisk rensning och frigöra Palestina. Man också kan tillåta oss att be Salatul Tarawih i Al-Aqsa-moskén tillsammans i framtiden, inshallah. Man också kan underlätta för alla syskon världen över som upplever förtryck, oavsett om det är på en individuell nivå eller på en kollektiv nivå, och att vi alla kan följa profetens väg och ur detta finna mening med allting vi går igenom. De som är förtryckare, att deras hjärtan rensas så att de finner islam också, inshallah. Hela situationen med mongolerna är ett exempel på att Genghis Khans ättlingar blev muslimer. Så våra dua kanske inte svaras nu, men de kanske svaras framöver. Så jag dua till alla dessa människor som just nu bekämpar islam via islamofobin i väst. Jag dua så de kan bli muslimer. Och vem vet, kanske deras barnbarn blir muslimer. Kanske de blir muslimer. Kanske Allah kommer rensa deras hjärtan, inshallah. Så våra dua kanske inte svaras just nu, men kanske svaras om 100 år. Vilket förmodligen var faktumet med att de här dua som de som var belägrade av mongolerna 1258 i Baghdad, kanske deras dua var hoppas de här människorna blir muslimer. Och 100 år efteråt så blir deras ättlingar muslimer, subhanallah. Så vi vet aldrig när våra dua blir svarade. Och dua är en av våra starkaste verktyg i att bekämpa prövningar som vi går igenom, inshallah. Ingen annan som vill ställa frågor? Okej, syskon. Då vill jag tacka så mycket för att ni har lyssnat på föreläsningen idag. Och jag ber om ursäkt att jag gick lite över tiden. Jag ber om ursäkt för alla mina tillkortakommanden. Jag vill tacka syster Beza för att du har modererat den här föreläsningen på ett fantastiskt sätt. Jag vill tacka mina kollegor för det fantastiska arbete de gör. Och nästa vecka, nästa onsdag, samma tid, så kommer vi lyssna på syster Malin som är en styrelseledamot i Shifa som kommer föreläsa om träning och islam utifrån sin egen resa när det kommer till träning. Så var med oss 4:30, och är det så att ni inte har registrerat er, så registrera er till föreläsningen, joina våra sociala medier och vår WhatsApp-grupp och se till att lyssna på våra föreläsningar varje vecka under det heliga månaden Ramadan. Och vi ser fram emot att träffa nästa söndag igen, och om ni vill bli aktiva i Shifa-institutet så finns våra kontaktinformation i Zoom-chatten också. Vi försöker bygga en gemenskap för muslimer inom människovårdande yrken och generellt muslimer som brinner för frågor som rör hälsa,
ur ett holistiskt islamiskt perspektiv. Och vi har avdelningar just nu runt hela Sverige, Malmö, Stockholm, även syskon från Göteborg och andra delar. Vi har avdelningar i Norge, i Danmark, i Island och vi etablerar oss också internationellt via ESIP, International Students of Islamic Psychology, inshallah. Så tusen tack för att ni har varit med oss och jag önskar alla en fortsatt trevlig dag. Må Allah acceptera ICM och hoppas ni får en bra iftar med era nära och kära, inshallah. Jazakallah khairan och syster Beyza, jag lämnar över till dig, inshallah. Jazakallah khairan för din fantastiska föreläsning igen. Jag tror att vi alla tar insikter från din förlag som var verkligen berikande. Och vi tar det med oss idag och i framtiden, inshallah. Hvis du efterföljande kommer med några spörsmål, vår kära deltagare, som du önskar att ställa, Burjamal Din, eller är du välkommen till att mejla oss, så sänder vi spörsmålet vidare till Burjamal Din. Du finner vår mejladress i chatten. Som Burjamal Din sagde, gå ikke glip af vores næste uges foredrag, søndag den 24. marts, hvor vi igen mødes for alle at deltage i et foredrag, der vil handle om motion og islam, hvor vores foredragsholder, søster Majlin, vil dele indsigter og vigtigheden af motion i ens hverdag som muslim. De af jer, der har tilmeldt jer denne uges foredrag, skal ikke tilmelde sig igen. I bliver sendt en mail med et nyt Zoom-link, inshallah. For jer andre, gå gerne ind i chatten og klik på linket for at tilmelde jer, eller følg vores sociale medier for at få adgang til næste uges foredrag. Igen, vi er meget glade for og taknemmelige at se så mange af jer vise jeres interesse og tilbringe jeres tid sammen med os under Ramadan. Det er virkelig en ære at møde jer alle sammen. Og tak for i dag. Tak for jeres tid og på gensyn, inshallah. Barakallahu fiikum.